Hej och välkomna till en ny ljudvideo. Idag ska vi spela Clash Royale. Tada! Ta-da-da-da-da-da. Kommit in 11 sådana nya grejer. Det har det här vinn. Jona där, jag kan ge dig. Du lyfter den osman och okej, det är min kompis. Men i alla fall, lite sånt. Vi kan recrafta dem. Ja, vi kan öppna lite kistor. Otur att vi fick gem. Och får vi att... Ja, det är inte gem. Vi kommer få en epic. Epic. Eller legendary. Nej, den är en stor peck. Vi kan uppdatera dem här. De här. Level 4 hog. Hog, hog, hog. Nu ska vi köra. Vi kan börja. Jag pushar med min nylevelade hoggvar idag. Lite face boots. Trodde du det? Oh my god, han minar. Det är det där kortet som gräver ner sig och typ kommer upp på andra tornets sida. Superjobbigt. Okej, men vi kan sätta en sån där. Och en bomb där. Hogwider är ganska krumma. Jag upptäckte att bomber tar mycket skada. Okej, men han här har... Han har miner inne. Det var ens... Alla kort kan nästan vinna miner. Ja. Men det är så störigt. Det är bra, nu ska jag ta lite skada. Haha, nu dör det ton. De är faktiskt... galna. Nu sätter jag det och hoppas att det kommer tid. Det är bra att gå på det. Kolla hur bra Infernal Tower är. Så vi kan sätta en... Nej, det gör vi inte. Okej, han har inte sett det med gubben. Nu fick han tornet. Nu sätter vi en hoggrider där och faceboots. Åh nej! Sluta nu, sluta. Bomber, ta ett skott. Bra. Bomber. Det skottet alltså. OP. När bomber skjuter. Oh my god. Nu har jag massa typ... Man kan säga typ gratis grejer. Oh my god. Hur kan vi ligga uppe så? Vet du vad vi kör? Vi kör Fireball. Fireball. Det sista vi nu gör är att sätta en gubbe där. Hoppas på det bästa. Sappa inte. Du förlorat massa i battles på sistone. Jag kör typ alla och förlorat alla. Det är jättekonstigt. Vänta lite. Det var därför jag bytte ut battledeck ända sedan det. Det battledecket hade jag innan. Och då vann jag typ hela tiden. Det var nog därför. Nu ska jag ta det gamla battledecket. Se hur det går. Det är inte bra att sätta AOS på Goblin.
Nu tar vi Wizard Push. Och Curse. Nej, inte det. Inte det Battle-däcket. Inte det. Inte det. För jag har Minion Hard. Och du slösade dina... Man slösar sina pilar på en gubbe. Oh my god, han är graviad. Oh my god, det här är omöjligt. Det där ska inte funka. Jag har bytt witch bakom oss, Sapredo. Så, Sap. Det där. Det där är hack. Det är inte konstigt. Man kan... Är det så starkt? Jag har en stark push. Det kallar jag wizard. Var wizard så sätter vi en sån. En stark push, tycker jag. För det tar mycket skada typ på tornet då. Ja. Okej. Nu har jag lärt mig en läxa. Att sätta en Ice Wizard här bak. För jag vet hur han pushar. Och han sätter pilar på sitt torn. Så då har han zappat där och satt pilar. Så då sätter jag min Minion Hard. Och sätter en minipeka där. Han har inga pilar så då zappar vi inte kommer något. Så då zappar vi det. Och... Alltså... Oh my god. Ja, nu har vi bägge gjort en sån där, nej, ni fattar, konstig push. Som är, man ska förlora mot den. Kolla, den får inga skada för tornen. Kraviaden. Oh my god, han zappar. Jag har en zapp redo. Då sätter han världens tryggaste kort. Gobbe, go. Oh my god, min push som var jättebra. Hur? Zapp. Det är orättvist. Sista. Så nu sätter han en sån stor pekare, jag satt en Minion Hard på det. Nu zappar. Jag hade push för länge sedan att jag sätter witch och minipeka för. Oh my god, han har typ leftat. Okej. Okej, det står inte att han har leftat. Så han sätter Minion Hard. Okej. Okej, nu lyfter han. Då gör jag sån här Mega Push. Det här ska bli roligt. Den där pushen.
Okej. Vi håller precis blev 10 minuter och då tänker jag faktiskt avsluta. Kan vi komma upp i högt på klonkistan? Det är i alla fall för den här videon och hoppas ni gillar det. Så hejdå.